äntligen är det dags igen för Knytkonferensen Sobra Tankar. Den 15 och 16 september går den av stapeln i Halmstad. En knytkonferens bygger på att deltagarna som kommer på plats själva bestämmer hur schemat ska se ut. Det kan vara en föreläsning, en diskussion eller en verkstad. Hur det kan se ut? Ja, här är några exempel från knytkonferensen som gick av stapeln i februari. Jag kan berätta en väldigt rolig historia. Jag skulle flyga till Stockholm och jämte mig i sätet så fick jag en som jag tyckte en man som såg trevlig ut. Så jag började prata med honom. Det visade sig att han var riksdagsman för KD i Kronoberg. Och då berättade jag ju vem jag var och så frågade jag om han var medlem i UBTNT och det var han inte. Och jag försökte motivera honom och så sa han, ja det är klart, så det där låter ju väldigt, väldigt bra. Men jag är ju inte fullnykterist, jag tar ju en snaps på midsommarafton och sådär. Och då frågade jag, då skulle du kunna tänka dig att avstå från det för att vara till nytta för andra, för att hjälpa oss i vårt viktiga folkhälsoarbete. Ja, så det låter ju rätt så bra, så vi kom överens om att han skulle bli medlem. Jättebra knep, det är att prata i bilder. Presentationen jag har bakom mig, den är i huvudsak berättas med bilder. Det är jag som jag säger som inte sant. Jag kan inte skriva för mycket, ha för mycket löptext, för då hade ni suttit där och läst texten och inte hört vad jag sa istället. Bilden är också en grej som gör att ni kommer ihåg. Just att jag säger detta och pekar på den bilden med den gula cirkeln, den röda fyrkanten och blåa triangeln. Det gör att den bilden kommer ihåg att det är det som betyder att jag ska prata i bilder. Det här med nya medier jobbas ju väldigt mycket på. Och en del goda erfarenheter och en del kanske som ändå inte är sedda. Finns det saker där som vi utan, det är inte så avancerat ändå och inte så kostsamt. Och sen finns det annat än det som syns som prylar. Finns det annat här vi kan göra för att synas, nå ut till folk i Halmstad och Linköping och Kalmar och vad vi nu vill vara, Gävle, Östersund? Vad det som händer just nu tycker jag är ju ett sätt att synas via olika nätlösningar, alltså som Christian är drivande bakom. Inte bara att vi träffas i den gamla citationstecken, fysiska gamla formen, utan att vi sprider det ut och man kan titta på det i efterhand och så vidare. Jag tycker det är klockren och sen att då lägga till Facebook och andra markörer som det här hittade jag och man tipsar vidare och allt vad som nu görs. Hur har du någon känsla av hur, för det, vi har ju startat en hemsida. Vi vet ju inte exakt vilka som är inne. Men vi har till och med startat en räknare nu så att vi ser att ja, det är ju 5-10 stycken per dag. Och det kan man tycka är mycket eller lite, men utan att vi har gjort någonting som ansträngning, marknadsföring egentligen, så är det ändå 5-10 ibland, 15 kanske 20. Jämfört med för några år sedan där vi inte hade någon som tittade in genom våra lokala medier kanske någonstans på någon bakgata. Och vi får ju tecken på att det också är folk utifrån genom att det finns ju en mejlfunktion där. Så det ramlar ju in mejl från studenter, från före detta medlemmar som var med på 50-talet, från någon annan som vill faktiskt bli medlem, eller som har frågor om gamla regalier som man har talat om, som finns de kvar som man kan gå och titta på. Ja. I sin lilla enkelhet så är det ju inte ett fönster ut som gör att helt andra än de som redan är innanför lokalen har en kontaktlänk. Det är inget nytt, inget svårt, men det är ändå ett litet exempel. Så är det bra att försöka hålla ner handen så att man har stöd. Och så börjar jag stryka längs med och så stryker jag lite på tvären. Och sen så stryker jag mellan fingrarna. Ett par gånger på var ställe. Man byter hand om det känns bättre. Och så tar man på fingrarna först på sidan och så tar man inte på själva leden utan lite emellan. Och så ovanpå fingret, mellan lederna, ett par gånger på var ställe så. Lite tryck på fingerblomman
och så tar man om hela fingern. Och så fortsätter man så med de andra fingrarna. Vad är det som styr hur snabbt man blir beroende? Har ni koll på det? Ofta tror man ju att det är liksom vilken molekylen eller så. Det som är avgörande är tiden från insatsen till belöningen. Snabbt det går. Så om jag tar morfin intravenöst, då sprutar jag det och det tar ju bara några sekunder. Det ska passera hjärtat, lungorna, så kommer upp i hjärnan. Det går jättefort. Ge snabbt beroende. Tar jag morfin som en tablett, då tar det kanske en timme innan jag får den här berusningen. Ta mycket längre tid. Alkohol dricker man ju sällan, man drar i sig hela flaskan på en gång, utan man dricker under längre tid. Det tar ju flera år kanske innan man blir beroende. Skulle man däremot ge alkohol intravenöst, så skulle man bli beroende lika fort som man blir på heroin. Så det är hur man administrerar det. Vita och Vasala, det är stadsdelar eller andra lokal, det kan vara något annat lokalt mål. Sen har du då sporthall till exempel. Då är det, ja, och då ser den ut så. Ja, det är det som skiljer. Ja. Precis, det är en inrättning. Och den behöver inte vara i tätort heller? Nej, det behöver inte vara. Utan det är en bygdegård. Det här är alltså något av det... alltså trafikingenjörer, de som har hand om trafikreglerna vad gäller på väghållarsidan då. Alltså, man skriver ju inga trafikregler, men de som sätter upp vägmärken, alltså bestämmer om vägmärken och sådana saker. En av de absolut största arbetsuppgifterna, det är att handlägga inrättningsvägvisning. Alltså folk ansöker om att få vägvisa till min grej. Och det, är så, ja. Det här var några exempel vad en knytkonferens kan innehålla. Och inte nog med det, den 15 september så öppnar vi knytkonferensen i Halmstad med den gamle förbundskaptenen i handboll, Bengan Johansson, som kommer dit och pratar ledarskap. Mer information om knytkonferensen hittar du på sobratankar.se. Var gärna med i diskussionerna på vår Facebook-sida också, som du hittar på facebook.com/sobratankar.